Jag befinner mig på lantbruksmässan på Elmia i Jönköping, Sveriges största lantbruksmässa. I år är temat klimat, och just klimathotet har gjort att den här branschen allt mer rullar i helt nya hjulspår. Vi har träffat några som är med och driver den här utvecklingen. Okej, Bosse, vad har vi här? Jo, bakom oss här har vi en redskapsbärare eller kompaktlastare, kärt barn har många namn. Just den här modellen är ju då i elektriskt utförande. Är det en trend inom lantbruket med ökad elektrifiering? Det är det helt klart. Vi kom med den här maskinen 2018, vi var först med den här typen av maskin, och då är det alltid de här, vi kallar dem early adopters, alltså de som gillar ny teknik. Så det har varit ett lyft, sen gick det ner lite, men först nu börjar vi känna det att det verkligen, det pratas om det, och vi ser också på försäljningssiffrorna att många lantbrukare går mer och mer åt den här typen av elmaskiner. Vi har en soldriven torkmetod här som gör torr varmluft. Här hämtar vi utomhusluften, kommer in här, sugs in i korsvärmeväxlaren som kyler ner luften. Sen så tar vi oss vidare till förångaren här då, där vi kondenserar bort fukten ur luften när vi har kylt ner den. Sen åker luften vidare tillbaka till korsvärmeväxlaren där den värms upp, och sedan till kondensorn där den värms upp ytterligare med energin från där vi kylde ner då. Och även värmen från solhybriderna. Och sen så kommer det ut här 50-60 grader i värme. Mm. Och den kan man då skicka in i en torkanläggning för till exempel spannmål? Ja, exakt. Jordbrukssektorn står för 15% av Sveriges totala utsläpp av växthusgaser. Utsläppen har dock minskat något de senaste 30 åren. Framförallt till följd av minskad djurhållning. Framåt handlar det mycket om elektrifiering och utfasning av fossila bränslen. Det vi tittar på här är ju då på fälten till exempel att vi ser vilka utsäde vi har, vilket gödsel, vilket växtskydd, vilka arbeten vi har gjort. Vi har sett att vi har förbrukat 9 liter per hektar och 32 timmar, vilken skörd vi hade. Det här är ett sätt för oss att med hjälp av datapunkten som finns hjälpa lantbrukaren att påvisa sin riktiga klimatkalkyl egentligen. Då. Man slipper förlita sig på schabloner, utan man kan se vad man har för avtryck och vad man producerar. Vi ser ju att sådana här krav kommer mer och mer ifrån myndigheter egentligen. Och det har ju med Parisavtalet och de krav som sätts på oss som organisation och bransch. Då, att vi måste kunna påvisa vårt klimatavtryck och ändra det över tid. Då. Det här är våra skraprobotar Discovery. Skrapar ner skiten på spalt. Finns utrustad med både vattentank och utan. Också en väldigt effektiv maskin som bara går och går. Och gör ett väldigt bra jobb. Och det förbättrar klövhälsan för korna. Den håller rent på golvet helt enkelt. Den håller rent på golvet, ja. Och sen där har vi en liknande produkt fast den suger upp skiten. Och spola både rent framför sig och spola vatten bakom sig så den tar bort den här. Det kan bli en hal hinna. Den gör också väldigt bra jobb för klövhälsan. Väldigt energisnål dessutom också. Det står ju här att alla bönderna får betalt för sina klimatdata. Hur funkar det? Jo, då är det ju så att man kommer kunna samla poäng som kommer påverka betalningen då. Så att ju mer hållbar man blir, desto mer poäng får man också då, desto mer betalt får man. Det här med att hålla en nötkreatur, det är ju många som hävdar att det är ju snarare en belastning för klimatet än tvärtom. Vad säger du om det då? Jag håller inte med om det, för att vi bönder är helt övertygade om att vi är lösningen på världens bekymmer vad gäller klimatet. Och att kon ingår i ett naturligt kretslopp. Men vi måste ju förhålla oss till hur övriga världen räknar. Så är det ju. Men vi är helt övertygade om att det kommer visa sig att vi är lösningen.